här poliserna som jagar Jack Uppstjärn kommer att utnämnas till världens klantigaste detektiver. Och samma sak händer med palmutredarna. De blir världsberömda just i kraft av att de är någon faktiskt existerande motsvarighet till de här amerikanska skämtpoliserna, The Keystone Cops eller Kling och Klang. Välkomna till London och välkomna till första avsnittet av vår nya sommarserie Engelska mord. Vi hade tänkt börja i stor stil med att berätta den mest kända historien någonsin i världens kriminalhistoria. Nämligen berättelsen om Jack the Ripper. Vi befinner oss i hjärtat utav East End, kan man säga. Den här gamla arbetarstadsdelen på norra sidan av Themsen. På Whitechapel Road, i ett område som då heter Whitechapel. Och anledningen till att vi är just här är att det första mordet som Jack Uppstjärn begår, det begås bara 100 meter därifrån jag står. Och det är den 31 augusti 1888, för snart 124 år sedan. Sedan så kommer då samma gärningsman, Jack Uppstjärn, att inom loppet av 70 dagar begå ytterligare 4 mord. Totalt 5 således, under en period på drygt 2 månader. Därför är vi här. The East End was the poor part of the city. Estimated that there were 1,200 prostitutes working in the Whitechapel area. As well as being forced into prostitution, they would very often be unprotected from men. So those women in that situation started to be called unfortunates. They were in an unfortunate situation. Det är någonstans som kroppen ligger. Och då är det vid den tiden då ett mörkt prång här. Det här skulle ju duga som mordplats även idag faktiskt. Det är bara att rycka in någon här bakom träna. Så kan det vara över på någon minut. Så här hade man väl då tänkt dra sig undan i avsikt att genomföra den här sexuella affären som är skälet till att hon följer med gärningsmannen hit. Nu blev det ju inte så, för att det var inte det som man var intresserad av. PC Neil reports at 3:45 he found the dead body of a woman lying on her back, with her clothes a little above her knees, with her throat cut from ear to ear, on a yard crossing at Buck's Row, Whitechapel. An inmate of Lambeth Walkhouse was taken to the mortuary and identified the body as that of Marianne Nichols, also called Polly Nichols. Det var en 43-årig kvinna. Hon var ganska nedgången. Hon var prostituerad, vilket inte är ovanligt vid den här tiden i det här området. Där åtskilliga procent av de kvinnor som finns här är just prostituerade. Hon var missbrukade alkohol naturligtvis och allmänt illa ute, så på härbergen. Vid den här tiden så ska man vara klar över också att det här området är väldigt prångigt och trångt. Och det ligger en massa mög överallt, inte minst mänsklig avföring. Det är alltså den miljö som vi talar om.
det område där uppskäraren opererar. Hon har alltså fått strupen avskuren och sen när hon har trillat omkull så har gärningsmannen gett sig på bukregionen, könsdelarna, och sprättat upp buken på henne. Och längre än så tycks han inte ha kommit. Ganska omgående så kommer de följande gärningarna se betydligt gräsligare ut. Så att den sannolika förklaringen är ju att han har blivit avbruten medan han höll på. Första brottet i serien, att det skulle vara hans första grova brott av den här typen eller ens hans första mord, det har jag inte alldeles lätt att förlika mig med. Jag tror att han nog har gjort sig skyldig till något liknande tidigare, just för att kunna ta det där steget som det ju ändå innebär. Va? Där finns det ju ett par fall från 1888 som ligger tidigare under året som med kvinnor som har blivit knivmördade. De saknar visserligen det där uppsprättarmönstret som man sedan sätter igång med i och med Polly Nichols, men de har ju mycket av det andra. Va? In London, in the years running up to 1888, there were on average about 11 murders a year. In 1888, there were 28 murders. So there was a sudden rise in violent crime. The Whitechapel murders, they were all unsolved. They all involved prostitutes. Jag sitter i en park här, och anledningen till att jag sitter just här är att parken ligger mitt emellan den första brottsplatsen på Bucks Row, som det hette då. Och sedan nästa brottsplats som ligger ett par hundra meter i den riktningen. Mordet nummer två, det inträffar 8 dygn efter det första. Och offret den här gången, hon heter Annie Chapman. Och det är en kvinna som är väldigt lik det första offret. Hon är 47 år gammal, hon är prostituerad och hon är tung alkoholmissbrukare. Hon var lite så där. Hon var inte så glad. Hon kallades för Dark Annie. Och detta åsyftade då hennes sinnesstämning mer än något annat. Dark Annie. Hon får ju förvisso också ett riktigt dystert slut. Den här kvällen då har hon följt med en kund. Och det är fel kund kan man säga. Det är Jack the Ripper och han kommer sen och mörda henne. Skär av henne halsen. Han tar i ordentligt så att huvudet håller nästan på att lossna på henne. Och sedan har han gett sig på kroppen på samma sätt som första gången. Men den här gången har han tagit betydligt mer tid på sig. Han har ju sprättat upp henne rejält ner till. Och sen har han bland annat tagit med sig från platsen halva hennes livmoder. Sen har han använt då tarmar och liknande till att dekorera offret. Han har satt sin tydliga signatur på det han håller på med. Kolossalt ovanligt. Vi har inte många mördare i världens kriminalhistoria som ägnar sig åt den här typen av beteende. Så småningom då så ska det utses en chef för den här operationen, leda spaningen efter Jack the Ripper, och då fastnar polismästaren i London, Sir Charles Warren. Han fastnar för en irländsk advokat som heter Robert Anderson. Och Robert Anderson tackar för förtroendet genom att omedelbart sjukskriva sig och åka till Schweiz på ett par månaders konvalescens. Så att man kan säga att när utredningen är organiserad så är den samtidigt ledarlös. Those murders would still be brought to the attention of the head of Scotland Yard, even though murders weren't necessarily investigated from Scotland Yard. So the inquiry would take place from the local police station. Men
Ungefär en månad efter mordet så började det dyka upp brev som jag undertecknade med Jack the Ripper. Och det är så som man får sitt namn. Alla de här breven, om ens något av dem, kan knappast vara skrivna av mördaren eftersom stilen varierar kraftigt. Men i den stämning som råder i London vid den här tidpunkten så får de naturligtvis ett mycket stort genomslag. My knife's so nice and sharp, I want to get to work right away if I get a chance. Yours truly, Jack the Ripper. Omgående så dyker det då upp olika misstänkta som stämmer med de här förutsättningarna. De är kända för att vara våldsbenägna, de är lite allmänt underliga och de är kanske lite tokiga. Och den första är en man som kallas för The Leather Apron, läderförklädet. Det är en rysk-judisk immigrant som tillverkar stövlar faktiskt. Och han påstår stå kuta omkring och hota prostituerade och vifta med knivar. There was some evidence that the person who had been mutilating these poor women did have some medical knowledge or expertise of a sort, or certainly used a knife that was appropriate for taking out internal organs. They were being mutilated in a way which suggested there was some kind of sexual fetish that was behind the murderer's activities. And it became more and more something that created fear throughout London. Om Jack the Ripper och hans härjningar i London för snart 125 år sedan. Den har faktiskt en svensk anknytning. Det tredje utav hans offer, hon är svenska. Så heter hon Elizabeth Stride. Men hon är född 45 år tidigare utanför Göteborg i Torslanda. Och då heter hon Elisabeth Gustafsdotter. Hon bodde i en sån där liten lantbruk, hon var uppvuxen i en liten lantbrukarfamilj ute på Torsland. Och det tycks ha gått illa för henne ganska snart, för att redan vid 20 års ålder så finns hon registrerad som prostituerad i Göteborgspolisens register. Och några år senare så lämnar hon Sverige och flyttar till London, då hon är 27 år gammal. Och det är ungefär 18 år innan hon sen blir mördad. Ja, jag ägnar mig nu åt någonting som är klassiskt i sammanhang som detta. Jag har försökt sätta mig själv i mördarens ställe. Och detta är den 30 september 1888. Jag är Jack the Ripper. Jag har just tagit livet av mitt tredje offer på en gata som heter Burner Street. Men tyvärr har jag blivit avbruten innan jag ens har hunnit börja på riktigt. Jag har bara hunnit med att skära halsen av offret då det plötsligt kommer inkörande en hästkärra rakt in på mordplatsen där jag håller på. Och då passar jag på att smita därifrån i skydd av mörkret. Och då börjar han röra sig i riktning bort från den här platsen. Men nu har jag ju naturligtvis laddat upp en kolossal blodtörst. Då. På vägen någonstans här emellan så har han plockat upp ett fjärde offer som han nu kommer att ta livet av. Jag sitter på en soffa här på ett ställe som heter Mitre Square. Och några meter från där jag sitter så hittar man det fjärde mordoffret. Hon heter Catherine Eddowes. Hon har haft en förskräcklig otur, den där Catherine. Bara 5 timmar innan hon blir mördad så har hon hamnat i en av polisens fyllfinker här i närheten. Och där har hon suttit då i stort sett tills en timme innan man då sparkar ut henne och säger åt henne att nu är hon så pass nykter att hon kan ta sig hem.
Ganska kort därefter så måste hon ha sprungit på Jack Uppskäraren. Det var med facit i handet ett mycket olyckligt beslut. För att bara någon halvtimme till kvart senare så är hon död, mördad. Hon hittas kvart i två av en poliskonstapel som patrullerar bara. Och han har gått samma sträcka en kvart tidigare. Alltså vid halv två på natten där. Och då har det inte hänt någonting. Så att det här mordet inträffar någon gång mellan halv två och kvart i två. Det fjärde offret, hon har de hittills mest omfattande skadorna som något av offret har. Dels har hon fått halsen avskurit på det vanliga viset som de andra. Sen har han gett sig på buken och underlivet och skurit upp henne rejält, och det saknas organ. Bland annat så saknar man den ena njuren. När han är klar med den biten så har han övergått till att skära henne i ansiktet. Och även tagit bort bitar av ansiktet så här genom att sen skära av nästippen på henne. Den biten har man heller inte hittat. Den här njuren kommer snart att dyka upp i handlingen då den skickas i ett paket till en man här som är byggmästare och frimurare och en av de få samhälleliga stöttepelarna i det här området vid den här tiden. Han heter Mr. Lusk. Mr. Lusk, sir, I send you half the kidney I took from one woman, preserved it for you. The other piece I fried and ate. It was very nice. I may send you the bloody knife that took it out, if only you wait a while longer. Catch me when you can, Mr. Lusk. Det blir ju sen mycket omdebatterat om det är hennes njure eller om det bara är ett uttryck för någon slags bizarr skämtsamhet. Vad man vid den tiden säger sig kunna konstatera är i vart fall att det är en mänsklig njure. Om det är något av de här försändelserna som man väl möjligtvis tror att de kan komma från gärningsmannen, så är det väl den här. Han skär också av en bit av hennes kjolfoll. Och hon är ju rejält nedblodad, som man kan förstå. Sen kommer man att hitta en 300 meter härifrån den här bortskurna tygbiten på ett ställe som heter Galston Street. Det är väl i stort sett det enda tekniska spår efter Jack the Ripper som polisen har lyckats säkra. Speciellt i början när man sätter igång en sån här serie av brott så vill man vara trygg. Man vill hålla sig i ett område som inte ligger alldeles i omedelbar anslutning till där man bor. För då är risken att bli igenkänd väldigt hög, men samtidigt vill man vara tillräckligt nära för att få den där tryggheten. Tillräckligt nära, tillräckligt långt borta. Och det gör mig naturligtvis intresserad, för att i det läget så borde han, om man nu följer det här mönstret, vara på väg hem. Well, of course, as the investigation progressed, the police got more and more frustrated. And the senior officers like Robert Anderson, who was in charge of the CID and the commissioner, all believed that if they could spend more time, apart from their other duties, investigating these murders, then they would be able to find the real person who had committed them. Nu är vi på platsen för det femte mordet. Den här byggnaden här, den fanns inte vid den tiden. Däremot så låg det en liten gård här inne som heter Miller's Court. Och runt den där gården så låg det ett antal mindre bostäder. Och i en av dem där så bor det femte offret, Mary Jane Kelly.
Hon skiljer sig lite från de fyra tidigare offren. De var ju alla kvinnor i mitten på de 40. Och med Mary Jane Kelly är det så att hon är betydligt yngre. Hon är bara 25 år gammal och fortfarande ganska välbehållen, men prostituerad är hon. Och det brottet, det skiljer sig också på ett annat sätt från de fyra tidigare, med att det är det första brottet som begås inomhus, nämligen i hennes egen bostad. Plötsligt så löper han inte den här risken att hela tiden upptäckas. Utan man kan säga att under någon timme här på morgonen så har han full kontroll över sitt offer. Hon är dödad på det där vanliga viset. Men så har han också gjort en förskräcklig massa andra saker. Han har skurit av stora köttstycken från låren. Han har tagit ut hjärtat ur kroppen på henne. Och han har dekorerat det här rummet med hennes olika kvarlevor. Man tog inga brottsplatsfoton i dagens mening, för det hade man inte möjlighet att göra. Däremot tog man offren till bårhusen för att kunna fotografera ansiktet på dem som man hade för identifiering. Med henne, Mary Jane Kelly, är så, hon är så dåligt skick och så sönderskuren så att hon går inte att flytta därifrån. Så att de bilderna på henne, de är faktiskt tagna just på brottsplatsen. Och det är också det sista brottet som vi kan koppla till Jack the Ripper. Efter det så verkar det som om han upphör. Polisen kommer aldrig att klara upp de här morden som Jack the Ripper begår. Men det har inte betytt att man har saknat förslag på tänkbara gärningsman. Under de 125 år som har gått sedan det hände så har man pekat ut en förskräcklig massa människor som Jack the Ripper. Jag har varit på alla brottsplatser nu och tittat och märkt ut dem på en karta. Och jag har börjat pilla på en så kallad geografisk profil. Det vill säga den teknik som man använder för att utifrån brottsplatsernas belägenhet räkna ut var någonstans gärningsmannen bor eller har sin bas när han begår de här brotten. Och gör man det enligt traditionellt mönster så kommer man att hamna någonstans i mitten av den här cirkeln. På Whitechapel Road faktiskt. Det intressanta blir ju sen att gå tillbaka till materialet, för det är så man använder sånt här. Man går tillbaka till utredningsmaterialet och kollar av om det finns någon person som bor där i krokarna där vi så att säga hamnar. Och det är ju då tre personer som har anknytning till det här området, lokala anknytning, som är kända för att inte vara särskilt trevliga eller till och med komplett galna. Och till en av dem tänkte jag återkomma. Han är nämligen den som fortfarande lever kvar i det polisiära medvetandet och den som man oftast pekar ut som Jack the Ripper. Bland de här poliserna som ledde utredningen under 1888 så har man fastnat för en av dem. Skälen till det skulle vara flera. Bland annat så skulle han ha pekats ut av ett vittne som dock vägrade att framträda och göra det på det där rättsligt korrekta viset. Så att i deras ögon så var det här ett fall som man kallar för polisiärt uppklarat. Och jag står nu framför hans grav, nämligen Aaron Kosminski. Vad vet man om Kosminski? Ja, han var rysk-judisk flykting till England och han hamnar i Whitechapel och kommer så småningom, något år efter det sista mordet som Jack the Ripper har tillskrivits den 9 november 1888, så kommer han att tas in på mentalsjukhus. Sen vistas han där under långa tider till och från. 1919 så avlider han. Det är den person som enligt spaningsledaren var Jack the Ripper. Det som gör mig lite tveksam är ju
Han verkar mer sargad och mentalt utslagen än gediget farlig. Det som är slående med Jack the Ripper är ju att han är så kolossalt våldsam. Det sista mordet är ju gräsligt bortom, ja, i stort sett mänsklig begriplighet, va? Och möjligtvis är det också därför att han slutar, att han i någon mening har uppnått sitt slutmål. Han har verkligen lyckats förgöra en kvinna i den meningen att han har tagit ifrån henne alla de här fysiska kännetecknen som en kvinna har. Om man går på den geografiska profilen så hamnar man ju faktiskt i stort sett på det ställe där Aaron Kosminski bor. Men det, med alla de omständigheterna så är det ju så att de stämmer väl på andra. Will we ever find out who was the murderer? I think the answer is no. The chances of any kind of evidence emerging to make that absolutely certain is almost impossible to believe that anything like that would occur. Ja, man kommer ju osäkert att tänka på mordet på Olof Palme och de utpekanden som skedde i det sammanhanget. Det är ingen större konst att hitta poliser som är övertygade om att det var kurderna som mördade Palme, eller att det var den så kallade 33-åringen som gjorde det, eller att det var Christer Pettersson som gjorde det, va? Och när polisiära sanningar och polisiära uppklaringar får den där konkreta innebörden så att de i någon mening utesluter varandra, då tror jag man ska vara ganska skeptisk till vad de står för. Hade man ju varit så övertygad vid den där tiden som man säger sig vara och haft det där vittnet som man påstår att man hade, som aldrig trädde fram, då håller jag nog för troligt att man ändå hade försökt få till stånd en rättegång. Själv är jag inte lika övertygad. Och oavsett vilket så tog han väl sanningen med sig i graven.